tittar lite på varandra. Jansson får det med den borta. Nu ska vi se då. Den som drar den längsta skåp. Och får han in där. Nu får han in där med Jansson. Har det uppe. Nu ska vi se vad Jansson är där. Rakt mot i mitten i höjden. Han har 5, 6, 2, 3, 4, 5 meter. Jansson är dit och tillbaka då. De sjukt tillbaka bara. Nu är helt ute vid. Det är inte kvar innan vi får det så.